Corner, linebacker, och då står safetyn här bak.
Och du ska läsa om du blir en pass. Blir det en pass så springer du ut mot någon av corner som du ser fri ut. Och springer med bollen så ska du skjuta upp och stoppa luckan. Då ska du springa upp och tackla. Rakt in. Ja, det de gjorde, det var att de tog. Så backar du och springer ut. Fortsätt kontor!
Vänta, vad var det jag sa? Ställ upp er, Björling! Ställ upp er! Ställ upp er!